Jag vet vem du är. Jag vet vem din pappa var. Och han jobbade med något så speciellt att han var tvungen att skriva ner i koden. Jag har alltid gillat dig. Och jag dig. Vet om det? Vet vad då? Vad han har gjort bakom din rygg. Jars, lägg av. Ursäkta? Han har ljugit för dig, Nat. Kära pappa. Det har gått 5 veckor sedan du dog. Jag vet inte vad jag ska göra. Hur kunde ni ljuga för oss sådär? Sa han att vi vet att Gabe är ensam. Att han har bott ensam sedan hans pappa dog. Han är bara en unge, hörni. Vi borde inte hålla honom inlåst. Har du inte märkt att främlingarna bara dyker upp när Rob behöver det? Så vad är det du säger? Jag säger att Rob och de så kallade främlingarna är samma sak. Så vad fick du reda på om Rob? Han är efterlyst av polisen. Kom! Hon är med Lily och Gabe och... Vadå? Med resten av främlingarna? Hon skulle aldrig göra så. Lily gjorde. Jerry är inte Lily. Vad är det du försöker säga? Att Jerry plötsligt har gått upp i rök? Nej. Att hon har själv antänt? Nej. Jag tror att främlingarna har henne. Det tror jag inte. Om främlingarna har henne hade de lämnat ett medlande. Det är så de fungerar om du minns. Och tänk efter. Den enda personen här som låser in folk är Rob. Och det finns inte en chans att han skulle göra så mot Yara. Hon skulle inte tillåta det. Så vad tror du har hänt? Som jag sa, med främlingarna. Jag är ledsen, men hon skulle aldrig lämna mig så här. Något har gått på tok. Gabe, kom igen. Du har varit här ute hela natten. Du är utmattad. Din vän följde efter oss. Om hon går vilse här ute... Jerry är inte den typen av tjej som går vilse. Hon stannade helt klart kvar i lägret. Hennes bror är verkligen beroende av henne och hon måste ha tänkt att lämna honom. Du lämnade din syster. Jag är ledsen. Jag vill inte att någon annan ska bli skadad här ute. Min pappa, han var... Dog han där ute? Nej, han var sjuk. Han jobbade på ett botemedel, men det var för sent att rädda honom. Du måste sakna honom. Jag lovade honom att jag skulle skydda hans forskning. Jag lovade. Jag måste tillbaka till ditt läger. Måste tillbaka nu. Vad pratar du om? Du kan inte gå tillbaks. Rob, jag måste få tillbaka den, Lil. Jag måste. Hej, Rob. Jerry är försvunnen. Jag kan inte säga att jag är särskilt upprörd för det. Du vet, hon släppte ut pojken och sådär. Du, oroa dig inte. Hon ligger antagligen bara lågt. Men tänk om främlingarna har tagit henne. Ja, det tror jag inte direkt. De kanske håller henne fången. Jag måste gå och leta efter henne. Nej. Jag menar, jag går och letar efter henne. Men? Nej, inga män nu. Du stannar här där det är säkert. Jag är tillbaka på nolltid. Jag tyckte du sa att du skulle ta det lugnt idag. Flotten kommer inte bygga sig själv. Josh jobbar ju på den. Bilar du istället? Du känner mig bättre än så. Du stannar här idag. Med mig. Och så blir det. Visst. Snälla, du får inte göra så här. Jag måste ta tillbaka den. Gabe! Vänta! Gabe! Jag sa åt dig att inte röra mig. Jag är ledsen.
Det är jag med. Jag borde ha berättat för dig. Jag vill bara inte skrämma iväg dig. Berätta vad? Gabe? Jag har varit sjuk. Sjuk precis som min pappa. Och nu kan du också vara infekterad. Hallå? Håller ni på att försöka skrämma mig så funkar inte. Det är bara jag. Jag tyckte jag sa åt dig att stanna i lägret. Sen när har folk börjat lyssna på dig? Kom igen, vi måste hitta din syra. De där människorna är inte särskilt snälla, eller hur? Ja, de flesta är inte det, Red. Det är därför det är viktigt med vänner. Det är de enda du kan lita på. Och din familj. Precis. Ända tills de förskjuter det. Var det det som hände dig när du hamnade i trubbel med polisen? Ungefär så. Men du är en av de goda nu. Du har förändrats. Tack ska du. Men min familj, de är som din familj. De har alltid behandlat mig som femte hjulet. De bara väntar på en ursäkt för att kunna strunta i mig. Min familj skulle aldrig göra så. Jag hatar att behöva säga att jag tycker du verkar ganska övergiven just nu. Det handlar om respekt. Vänner respekterar varandra för att de väljer varandra. Men familjer, man föds in i dem. Man är inte respekterad. Man är bara där. Vad är det här för ställe? Jag vet inte. Vi sticker, va? Men tänk om det är hit de har tagit henne. Nej, men kom igen nu. Det finns inte en chans att någon kan leva här ute. Jag behöver en drink, bara jag tänker på det. Så varför är det fotavtryck här? Oj då, vet du? Kom igen! Vad finns där nere? Jag kan inte berätta. Varför? Pappa sa det. Du får att låta som att din pappa var inblandad i något farligt. Nej, bara värdefullt. Vad är det där? Botemedlet. Forskningen som min pappa gjorde med Dr. Hamilton hade hemska biverkningar. Vad menar du? Man blir sjuk. När man har blivit infekterad måste man ta det varje dag. Och om man inte gör det? Snälla, ta det bara. Men du hade ju inte det här när du var inlåst, eller hur? Och du blev ju inte sjuk. Nej, men... Men vadå? Ser du inte? Det måste betyda att du är botad. Gabe, jag behöver inte ta det. Men pappa sa... Du behöver inte göra allt som din pappa sa. Det måste vara här de bor. Ja. Kom igen, vi drar nu. Vi kan inte gå tillbaks nu. De kanske har att göra. Vi måste gå in. Suk! Jag menar allvar. Det är alldeles för farligt. Vi måste gå tillbaka nu. Ja, då får du klara dig själv. Ja, gå tillbaka. Rob! Hallå? Jag tänker ta mig en liten titt utanför. Du stannar här. Sounds. Rob!
Vi borde gå nu, medan vi har chansen. Den här vägen. Zook! Var är du? Släpp ut mig! Rob! Lyssna du, om du gömmer dig så kom fram. Jerry är uppenbarligen inte här. Och det här är kinkt ut. Det här är mina föräldrar. Oj, den är trasig. Ja. Det är min familj med. Ibland förstår jag mig inte på dig. Vad menar du? Dina föräldrar struntar i dig. Men du brukar bära dem runt halsen. Ja, men de är de enda jag har. Speciellt din pappa. Jag menar, det är helt klart att det är något fel på honom. Min pappa är en fantastisk man. Visst, fortsätt säga det till dig själv. Du är så blind när det gäller honom. Är jag blind? Vad menar du med det? Vet du vad? Det är där han har den. Ja, det är där han har allting. Redo? Redo. Vänta. Där är M. Du har inte sett henne på ett tag, eller? Inte på evigheter. Hon vet inte ens om jag är okej. Du borde gå och träffa henne. Jag hämtar dagboken själv. Nej, vi gör det här tillsammans. Vi måste skynda oss. Där är han. Inte så fort. James, spring! Thank you.
Jag borde ha stått på mig. Vi kan försöka igen. Jag borde ha slagit sig baks. Du försökte. Det är det viktiga. Nej, det är det inte. Jo, det är det. Man får misslyckas, Gabe. Och du är ju bara ett barn. När ska du inse det? Pappa satte aldrig sig själv i första hand. Aldrig. Men du är ju inte din pappa. Och ingen vill att du ska vara det. Gabe! Vill du ha tillbaka din pappas dagbok? Få hit den! Sakta i backarna! Jag vill ha koden först. Ge mig koden så ger jag dig dagboken. Rob, du vet inte vad det här betyder! Jag vet precis vad det här betyder! Låt bli! Ja, men ge mig koden då! Lyssna, ge mig koden så delar jag vinsten på forskningen med dig. 80-20, hur låter det? Nej! Okej. Okay. 75-25, det är mitt sista erbjudande. Tror du att min pappa dog på grund av pengar? Han kommer att dö för jävels om du inte snabbar på. Ge mig koden! Den är min! Inte efter allt jag har gått igenom. Nu är den ingens. Gabe, sakta ner! Det var inte ditt fel! Jag sa att jag skulle skydda den. Jag lovade honom! Låt mig gissa. Du och Ryan har bråkat igen. Vad har sagt? Ingenting. Det var dags för er att bråka igen. Det är allt. Så fort vi pratar om våra föräldrar börjar vi bråka. Precis som Romeo och Julia. Och du vet väl hur det gick för dem? Lyssna, jag vet inte när eller hur det här började. Och jag försökte strunta i det. Det har jag. Men du hatar min pappa, Ryan. Håll ut din hand. Försök inte förneka det. Håll ut den. Jag lagar den. Alltså, jag vet att det är något som inte stämmer med vad din pappa gör där borta. Och jag vet att du känner precis likadant om min pappa. Då är vi kvitt. Här. Det enda som betyder något är hur vi känner för varann. Du är tillbaka! Och du är grön. Jag skulle precis gå ut och leta efter en. Vad har du gjort med din hand? Låt mig titta på den. Vad har du gjort? Jag vet inte, hon var ju inte i huset. Vad har du gjort med henne? Jag vet inte vad du försöker antyda här, men jag gillar det inte. Jag har inte sett henne eller Lily sen... Ljug inte för mig! Jag såg dig med dem tidigare när du slängde ut hans dagbok från klippan. Det var inte som det såg ut. Jag hade fel om dig. Du har inte förändrats ett dugg. Kompis. Jag är inte din kompis. Berätta vad hon är. Jag vet inte. Ärligt. Du hade fel om familjer. Jag vet att man inte kan välja dem. Men de älskar dig ändå. Det spelar ingen roll vem du är och vad du gör. De är de mest fantastiska människor som du någonsin kommer känna. Till skillnad från så kallade vänner. Jag är ledsen, pappa. Tror du
trodde jag skulle hitta dig här. Jag lovade honom att jag skulle skydda hans forskning. Och nu var allt förgäves. Nej, det var det inte. Botemedlet räddade ditt liv. Och jag tror inte att du skulle kunna be om mer än det. Jag kände aldrig din pappa. Men vad skulle han bry sig mer om? Sitt arbete? Eller din lycka? Du måste släppa det här nu, Gabe. Du måste säga hej då. Det är bara en tidsfråga när folk fattar vem du är, Rob. Låt den där symbolisera din pappa. Hans liv, hans personlighet, hans framgångar, allting du kan komma ihåg om honom. Sen då? Släpp den fri. Jag vill inte glömma honom. Det kommer du inte. Men du kan låta honom vara. Hej då, pappa. Är du säker på att du vill göra det här? Ja, du hade rätt. Det är dags att gå vidare. Släppa det här stället. Det är ingen som behöver det längre.